Monetan muistelemme tänäni häntä rakadasi mukaimi. Nu ska jag fortelle historia om han Henrik Spain. Och den här historien den har jag fått av han själv. Det var för när min mor var gift, vi bodde i Biltaslätta och Henrik Spain, han bodde ju bara kilometer lite längre ner för oss. Där den kallade för Sätemoen. De hade hus där, ett litet hus. Och kona hette ju Berit-Anne och min mor hette Berit, så de var ju väldigt goda vänner. Och bägge två hade barn utom äktenskap, söner. Han Nils Domma, det var sönnen till och Berit-Anne och jag var son till min mor. Ja, och så var det ju sån att den gången så hade vi sån körerensflock. Den var beständigt närt husen runt omkring där vi bodde på Biltaslätta på bägge sidor av älven. Och så brukade det vara slike ting att det kom plötsligt regn från en regnjord som där icke var köreregn. Och så plötsligt så han stefaren min och fortälla att nu har det kommit en stor nolpo, det är regn utan horn. Och den var kommit nu till flocken och det var Henriks bensin. Ja väl, och jag tänkte nej nu må jag ta skian och så brukade jag besöka han Lars-Ole. Utse, han lever ju inte mer nu, men vi var ju väldigt goda vänner, nästan jämngamla, jag var lite äldre. Ja, så tog jag skian fatt och så for jag till Henrik och kom dit och jag var ju navnebroren, Kaimi heter det på samisk. Nå, hvor du kom? Ja, jag kommer hemifrån. Nå, hva det nu när du har tagit hit turen? Nej, jag säger att Mattis hade varit på flocken och sett att det var kommit en sån nolpo till regnflocken var. Och det var din. Ja väl, och kusen jag säger den var tjojba. Nå ja, den har jag nog märkt att den var nog väck. Vi trodde att den brukar nog komma. Ja väl, det var nog fina nyheter. Ja, så snackade vi inte mer och jag var nog där och så for jag hem igen. Om kvällen så kommer han Henrik till oss, körer regn och ja då. Ja, så ser han att han är på tuterenflocken. Och så säger han ju Kaj, min navnebror, du blir nog med mig till flocken. Ja, säger jag kan ju bli med där, det är helt okej. Ja, så startar vi. Så säger han, kan du tro visst de tar oss till fange nu när vi kör om natta till regnflocken? Ja, det är nog ingen fara, jag har nog varit fange förr. Säger att du har varit fang, då kortan det. Ja, vi ska nog snacka hela tiden. Och så efterpå så när vi var färdiga där i flocken och hämtade den där regnen till Henrik och han satte den i baggi, laugi, det tömmen som de brukade på regn och de var och hämtade. Ja, så sa han, du blir nog med dit ner och hjälper och slakta. Han slaktade den regnen. Ja, jag grät, jag ska bli med dit jämt till dem. Ja, så säger du ser att du, ja, så fortalte han ju att han i yngre dagar så var han mycket och gick vid Gränsegärdet för att den började bygga det gärdet. Och plötsligt så blir han så tatt av politiet på fjället. Han skönte ju ingenting. Och fraktade till Kautokeino och länsmanskontoret. Jag kan så började ju dem, de där var norsktalande som tog han
Og det var sånne grensepoliti som gikk. Jeg vet ikke, jeg husker ikke, han hadde nok navn på dem, men jeg husker ikke akkurat hva de het. Men det var sånne som ikke kjente han Henrik. Nå vel, så kom han jo dit på. Og så han var arrestert på grunn av at han har kliptanger, som han hadde arvet hos sin far. Og dem hadde han bestandig med, for folk de hadde litt som verktøy i matsekken. Da var det jo sånn at de får jo med sekken i ryggen og et lite sånn lavta, sånn lavvoduk, liten sånn at hvis det ble uvær, så bare dro den så at det ble en sånn her le for uvær. Ja, og du skjønner, så ble han jo her og tok dit, og så sier de politiet at han har vært og klippet rengjæret. Den her som mellom Finland og Norge. Og de har hentet flere tusen rein fra Finland over på norsk side. Ja, så kom jo de her Erling Oskal og sa nei. Han slipper vi med en gang. Men da hadde han suttet der på knær på lensmannskontor og sagt det at, husk en ting at de folkene som har sagt sånt om han, i Hirva skal det ikke finnes et menneske året etter. Og da var saken den at det gikk jo da høsten gikk høsten, det her var om høsten. Og om våren var det vel, hvis jeg husker helt riktig, at da ble det en sånn kriminelt handling i Hirva, så de skjøt de folkene på hverandre. Og du vet at da året etter så var det ingen mennesker der. Det gikk ikke et år heller, så var det ingen mennesker. Og slik denne historien. Han hadde sagt enda på lensmannen at dere tar meg når jeg har min gamle kliptang som jeg har arvet hos far min. Dem har jeg i sekken bestandig. Men så det jo en annen historie også om han Henrik Spein. Det var jo det når de startet opp grua i Bidjovaggi. Og jeg husker ikke helt den her historien, men det var noe sånn at kona til Henrik Spein, hun skulle visst ta noen kroner av det der, og det var jo hun som egentlig hadde funnet de her steinene som var så verdt. Og så var det noen andre folk som da tok og gikk til en geolog med de steinene, og da fikk de en gage. Det var jo en historie der, men den kan jeg jo ikke helt. Og så han Henrik hadde så sagt da at så lenge de ikke har betalt hennes kone, skal ikke den drifta gå. Og det var bestandig problemer, og det vet jeg at det er store problemer av og til. Sånn, de fikk aldri, det var bestandig noe som skjedde, for jeg jobbet jo der i 10 år. På Bidjovaggi gruver, og det var bestandig sånn små ting. Det ble aldri sånn fart i denne gruva. Så jeg vet ikke det her da kom på finlendere, om de hadde gjort opp for seg, kanskje, for de klarte seg godt. Og det var nå den Henrik Spein, det var bestandig snakk om at han måtte vi være forsiktige med. Han var sånn kar.
Och jag kände ju Henrik Späin från han var guttunge, att det var guttunge, för han var ju sån, han sålde inte så många reinis länge, men det var stora rein han hade. Det som blev kallt för speglighet. Och han brukade vara och fälla en 10, 15, 20 rein hos bästfar min. Han var ju den gång slakteri. Ja, och den historien där, den tar vi och slutar nu. Och om vi inte kommer på något så tar vi mer senare. Nu ska jag fortälla en historia om Morten Olsen-Penta. Sina Morten. Det var nog den tiden då det inte var så många verkstäder i Kautokeino. Men han hade verkstad hemma. Han reparerade allt möjligt, från symaskiner och påhängsmotorer. Och han var beständig i sin smia. Och han var en ordentlig flink man. Han kunde lodde och allt. Så var det nog sån att han var mer sån, han var väldigt flink. Så hade han funnit ut att nej, nu ska han laga slipesten som går med vind. Att det inte tränger att sitta en och sväva slipa när de slipte tingarna. Och han lagade sådana vingar. Men det måste ju vara lite vind. Och därmed så satte han en gammal motorcykel gearbox. Och lagade en sån att den gick akkurat så sakta som han ville ha det. Och han slippte ju jår till hela Kautokeino. Om våren slippte han öxor när den skulle till väskogen. Och samma om hösten. Och det var allt möjligt. Och visst det var en som fick ödelagt Petromax, så var det bort till hans egna Morten och få den reparerad. Och det tog inte lång tid för Petromax var i orden. Och lyste som bara det. Ja då, och så var det ju påhängsmotorer. Det var inte länge, visst det var något kallt, så var det bort till hans egna Morten. Och så får han till att se på motorn. Och det tog inte lång tid. För han sina Morten hade reparerat det. Så är det en historia. Det var en gång de lastbilarna som var i Kautokeino. Det var ju sån, de kunde ju bli ödelagt och det var ju långt till verkstad i Alta. Och den brukade vara på SO, Johan Bongo och Leif Haugen. Leif Haugen hade SO, Johan Bongo han var ju en flink mekaniker. Ja, så är det en gång att de mycket får start på den här Fylksträdderiet hade buss. Ja, så den visste inte vad han skulle göra. Nu är bussen stoppad och den får inte starta. Och de hade ju prövat där på ett så. Ja, så säger han Johan Bongo till Haugen, ska vi hämta hans ena vart? Ja, och den hämtade han. Och så säger han, och pröv, det var ju fältstarter på de bilarna. Sväv och så, visst. Pröv nu att slå på fältstarten, han ska lytta lite. Och så gick han runt och lytta. Och han Johan Bongo brukade fortälla, varje gång han kom till var han hade startat, sätter han. Ja. Och så plötsligt så ser han, och är det möjligt att få den dit ner till han? Och det var ju sen,
kombinerat, det var väl 6-7 säter bil med lasteplan. Det var det som var bussen. De kallade den för kombinerat. Det var en Volvo-bil. Ja, så ja, de släppte den dit. Jag husker inte hvordan det var med en traktor eller något de hade. Och 4 timmar efter att bilen kom dit brukade de fortälla, så var bilen i gång. Och då hämtade de den och då fick de kört den ner till Alta fylkesrätteriet, det var ju de som körde. Så han var en mycket duktig man. Och han var ju sån, han lagade allt möjligt sådana små ting och sånt i smedja. Men så en gång så sa han till mig, för han nu dör så ska han laga sådana skip man går över vattnet med. Men det vill jag huska att det blev aldrig. Men han hade nog studerat hur kunde man laga sån skip som man går över vattnet. Vad slags material, det var väl det han studerade som flytgott. Ja väl, men det var den sina måtten sin historia. Och det var 3 bröder. Klemmet var yngst och så var Morten och han Per, han var äldst. Han var postman i sina unga dagar och han var på vägväsen om sommaren och det var Hannes arbete. Och han Klemmet, han hade nog hela tiden varit på sån det de kallade för dräng, rein. Hos Reineier, han Pimpaniglas, Berit-Ann och Pimpaniglas. Och där hade han ju varit i, nog så var det hur många år, det vet jag inte. Jo, men det var den historia om hans sina Morten. Det är nog flera historier, men det kan ta lång tid att huska och fortälla allt. Ja väl, så var det något som jag hade glömt där i det där programmet om min barndom i Masio. Så det var en gång då, det var i 53 våren. Hösten tog, nej, det må ju vara 54 i våren. Då var det sån att skolan slutet väldigt tidigt, först i juni. Och då var det, saken var nämligen den att det var en jordmortur. Och jordmora, det var ju Sara, hon var ju gift med min onkel Klemmet. Så skolan slutade och det var inte möjligt med bil eller något att komma sig till Kautokeino. Så det var sån att hon hade jordmortur till Masi. Och då var det när vi skulle hem så var det dagen för skolan slutade. Och då hade hon spurt han Karlslund om att det var möjligt att få mig med till Kautokeino dagen för skolan slutet. Ja, det var nog sån och sån. Ja, men så sa hon det att det måste ju ordna sån att gutten kom om som med helikopter till Kautokeino imorgon. Ja, så hade han sagt, ja, det är grejt, han får nog bli med dig till Kautokeino. Ja då, och då var det full fart till Övre Masi, det var med båt till Hapakoika. Och Berit-Ann Heikkopia, hon tog oss till Hapakoika och följde oss helt till Pingis. Vi gick från Hapakoika över till Pingis. Och då var det Övli-Leif, han körde oss från Pingis till Norrännen och Laxefjället så långt han kom med sin bil.
Och då var det bakar Mattis och Heikka Klemmet mötte oss upp på Laxefjället så långt man kom med bil. Vi gick. Och då var det till Miron. Och kvällen så, när kvällen kom så var det till Killa. Då var det andejakt. Och då jaktade vi henne hela natten och dagen efter till Kautokeino. Så det var länge för man sov. Okej, den historia hör till den första historia jag fortalte. Ja, så var det nog en resa till och då hade han, Ivan Ekelman, en bil som hette Messerschmitt. Det var med 3 hjul. Det var antagligen det de kallade för motorcykelbil. Det satt 2 bak efter varandra, 2 säter. Och där var det sånt att han hade nog tagit och tänkt så att vi skulle ända högre väg för vi kom till Kautokeino. Men vi plagade så länge när vi körde att det var blött ända. Det här var om våren. Och vi måtte körde lite och så fick vi stopp och så skrudde han i bilen. Och då fick vi starta igen och så for vi igen och körde och vi hade det länge, jag tror 3-4 timmar för vi var i Kautokeino. Eller kanske ända mer. Så det var en sån lång resa det var. Men när vi kom då över till Laxefjället och då och körde över Laxefjället, det var ganska tört. Och då var det tört helt till Kautokeino. Och då körde vi och sån att, men vi måste ju kontrollera hela tiden att allt stod på rätt i motorn. Det var där det fuskade. Ja, och när vi kom till, vi skulle kanske stoppa högre lite vinterväg, men vi var så pass trötta då. Vi hade ju sjöveden och halvvägs vart motorn till bilen sköll. Jo, och det var den historien, men vi kom ju fram till Kautokeino. Ja då. Ja, och du känner, så vi var ju heldiga också på den turen, ända att det var lite uhäll. Vi hade glömt skruvträckaren på första stoppet. Men så kom det var det taxi eller var det en personbil, jag klarar inte att huska. Och vi fick lånt en skruvträckare hos dem, för de hade ju alla verkstäder med de gamla chaufförerna. De reste aldrig ut den. Så fick vi lånt en skruvträckare och där gick det helt bra. Jo, men nu tar vi en liten paus till nästa program.